Jeg ligger en kar og ser avslappet ut. Jeg passer på. Ja, ikke sant. Hva heter du? Erik Svantesson. Og du tävlar i? Klassik bodybuilding. Klassik? Okej. Har du tävlat förr eller? Ja, ett par gånger i Sverige. Hur har det gått då? En andra plats och en tredje plats. Okej. Är det här i Norge eller i Sverige? I Sverige. I Sverige? Det ser jag på kartan. Så Ahlström är trofin. Ja. Hur låg du an på vikten? Klarade du vikten? Nej, jag vägde över först då, så vi fick åka och basta. Och ja, så pass ja. Vi fick, vad var det, 1,6, 1,2. Som du vägde över eller som du klarade med? Som du vägde över. Som du vägde över? Ja, jag bastade lite innan med då, så det var nog 2-3 kilo över. Ja, så pass ja. Men du klarade det till slut då? Ja. Ja, det är gott det då. Det blir gott. Ja. Då blir det bodybuilding efter... Nu senare då när du har lagt på dig ändå med muskler, eller ska du pröva hålla dig i Classic? Nej, det blir nog bodybuilding framöver, så det blir nog några år med träning. Mm. Ska du göra några mer tävlingar nu denna omgången eller? Ja, Backlash ska nöja i Sverige då. Okej. Okay. Om 2 veckor. Lycka till. Tack så mycket.